Vi går till nästa talare och det är Hanna Gedin från Vänsterpartiet. Hanna, välkommen upp. Hej, mår ni bra? Mår ni bra? Bra, för det tycker jag att vi ska göra. För vi som står här idag, vi är en del av en internationell rörelse. Vi är fackföreningsrörelsen, vi är miljörörelsen, vi är solidaritetsrörelsen, demokratirörelsen, antiprivatiseringsrörelsen och vänsterrörelsen. Och vi är många. Vi står inte ensamma, därför att runt om i Europa så demonstrerar tusentals och åter tusentals mot vad regeringar och kapitalet beskriver som ett frihandelsavtal, men som vi vet är fulhandelsavtal. TTIP och CETA, det är avtal som hotar demokrati, välfärd och miljö. Demokrati därför att demokrati betyder faktiskt folkstyre. Och med TTIP och CETA så blir det direktörerna som i praktiken kan avgöra vilken politik som får föras i ett land. Varför ska riskkapitalbolag kunna stämma en stat som vill avprivatisera en marknad? Det är ju faktiskt vad de här fulhandelsavtalen innebär. Privatiseringar. Har vi inte haft nog av privatiseringar i Sverige? Vi har tåg som inte går i tid, apotek som säljer smink men inte medicin och en skola som konkurrensutsatts och läcker skattemiljarder till riskkapitalbolagen. Om denna regeringen skulle ha mod att frångå högerpolitiken och sätta ett stopp för vinstuttag i välfärden, ja, då kan riskkapitalbolagen med dessa avtal stämma staten på skyhöga belopp i en direktörsdomstol utan insyn. Det är ju banne mig inte klokt. Och fackförbunden som varnar för arbetstagares rättigheter med de här avtalen skulle kunna ses som handelshinder. Arbetstagares rättigheter. Förespråkarna av avtalen, bland annat den svenska regeringen, de pratar ibland om att vi som står här idag skulle vara någon form av protektionister. För det första så är det ju inte så att det inte handlas någonting utan dessa avtal. Redan idag så har vi stor handel mellan länder. För det andra, om det är någon som förtjänar kritik för att skapa gränshinder så är det ju denna regeringen. Åk bara till Kastrup. Det är faktiskt en absurd tid vi lever i. En absurd tid för kapitalet så raseras hinder. Men för människor så byggs det murar. Och vi som står här idag tillsammans med den stora internationella rörelsen vi faktiskt har i ryggen, sätta press på den svenska socialdemokratiska och miljöpartistiska regeringen för att inte agera för och driva på för de här avtalen. Och den striden den står nu. Och vi har väldigt mäktiga intressen mot oss, det ska vi veta och det tror jag vi vet om också. Men vänner, minns detta. Vi har tidigare lyckats stoppa avtal i denna riktning. Jag tänker på ACTA, jag tänker på MAI-avtalet för att nämna två. Och vi kan göra det igen. Och från Vänsterpartiet är budskapet klart och tydligt. Stoppa fulhandelsavtalen. Tack!